Här på Malmö konstmuseum så öppnar vi en utställning som handlar om hemmet. Verken kommer från Malmö konstmuseets samling med en del nyförvärv och inlån. Det blir en konstellation om berättelser som handlar om hemmets sfär. Om trygghet, om omsorg, men också när tryggheten sätts ur spel. Skräck, fara, ambivalens. Utställningen bygger på 4 stycken centrala konstverk som tematiserar utställningsrummen. I det första utställningsrummet som tematiseras utifrån verket Safety så ser vi Nina Sandres Chameleon. Ni ser 2 fåtöljer och tryck intill med blommor. Det här verket manar till närmare granskning. Det är en illusion. Tyget vi ser är i själva verket målat med tjock färg och inte alls vävda blommor som man kan föreställa sig. En stillsam lek med det borgerliga idealet, med smak, livsstil och tankar kring hur det sociala livet bör ordnas. I nästa rum som tematiseras utifrån Powerless Structure så ser vi Charlotte Gyllenhammars På mattan. På mattan är ju ett uttryck, håll dig på mattan. Och det handlar ju mycket om att man ska hålla sig i styr. Det är också en matta som är tänkt att gå på. I det här fallet så hänger det på väggen. Vad är det för regler som styr hemmet? Och vad händer när man inte följer dem? I det tredje rummet så tematiseras verken utifrån Empire. Det handlar om resandet, om olika rörelser mellan hem. Att vara i mental och fysisk rörelse kan vara en stor utmaning för människan. I utställningens tredje rum Empire ser vi Pierre Wiséns verk Trees Patter. I verket ser vi Alice fra Alice i Underlandet skubbe sig selv fra den ene verden til den anden. Verket illustrerer både en mental og fysisk rørelse mellem 2 forskellige steder. I sista rummet så har vi Almost as usual. Och det här hemmet går in i otrygghetens sfär. Ensamhet är ett stort problem i det västliga samhället och samtalen omkring det är starkt tabubelagt. I utställningens fjärde rum ser vi Asketi Bæres verk, Now I See Things for the Way It Is. Verket skildrer 4 unge mennesker, som har isoleret sig i hjemmet. Udgangspunkterne for deres ensomhed er forskellige, men sammen deler de en følelse af at være misforstået. At lave en udstilling om hjemmet er en sårbar affære. Trods det er hjemmet som sted en vigtig ting at reflektere over for at forstå os selv og for at forstå andre. Hjem søger at være en ærlig og åben præsentation af narrativer, men som kun udgør et fragment af, hvad der konstituerer et hjem. Vi ønsker med udstillingen at rejse spørgsmål, som skaber en mere tolerant og inkluderende forståelse af, hvad mange af os kalder hjem.